När Pelle fick 1,5% i löneökning så blev det 300 kronor. Hur många kronor skulle han fått i löneökning om löneökningen hade varit 4%? Så jag vet att 1,5% är 300 kronor. Så delar jag den här procentuella ökningen med 3 så får jag 0,5%. Det är då samma sak som att dela det här med 3. Alltså det är 100 kronor. Så en 0,5% ökning hade motsvarat 100 kronor. Och då Om vi ska titta på en 4% procentig ökning. Hur många 0,5% ökningar är det upp till 4? Jo, det är ju 8 stycken. Så 4% procent, Det är då 8 gånger så stort som 0,5% Alltså då blir löneökningen 8 gånger så stor. Alltså 800 kronor. Så svar. Han skulle fått 800 kronor i löneökning om den varit fyra procent.